Sen händer det förr eller senare att man vill uppdatera i sina planeringar för att man vill lägga in nya beskrivningar eller ändra något som står där. Man behöver flytta på saker i sin planering och sådär för att det dyker upp en studiedag. Det ska vi se vad man gör nu. Enklaste fallet är liksom att ja, men jag vill hitta en ny länk med en bra genomgång. Jag lägger till den. En ny länk, utropstecken. Du markerar bara den raden och säger, eller du kan markera många, men den här raden markerar skapa eller uppdatera. Ska vi se, 9 juni onsdag. Är den klar? Går jag till 9 juni nu så har jag lagt till en ny länk här. Chop, chop. Så snabbt och enkelt. Samma sak då om du liksom uppdaterar 15 på en gång så markerar de 15 och kör här. Vad kan man mer säga? Jo, det händer ju då att man kommer behöva flytta ner planering. Säg här. Vi behöver lägga en lektion till på sannolikheter och repetera. Så allting här nedanför måste vi flytta ner. Enklast är liksom att markera här i kalkylbladet och sen använda sån här klicka och dra-funktion. Du kan klippa ut och klistra in också, men tjopp, ner sådär. Ja, det är i och för sig en reservlektion, men strunt samma. Sannolikheter, en extra lektion lägger vi in här. Då har innehållet för alla de här dagarna ändrats. För jag har liksom knuffat ner någonting. Det som innan hette var tabeller och diagram 1, eller 2, är nu tabeller och diagram 1. Så alla de här lektionerna kommer jag behöva uppdatera. Då markerar de raderna och kör här. Skapa och uppdatera. Så nu den på torsdag 11 till 12 så ska det dyka upp en extra lektion med sannolikheter. Då när den här är klar, japp, torsdag 17 så ska vi nu ha en extra lektion, stämmer. Så det är egentligen samma princip som att ändra liksom, beskrivningar och sånt. Du ser till att det står rätt saker i din planering här i kalkylbladet, markera allting som har ändrats och skapa uppdatering. Uppdatera. I de fall då det dyker upp någonting som liksom, gör att du blir tvungen att ställa in lektioner så gör du nästan likadant. Säg att här måndag den 28 juni, då blir det ingen undervisning av någon anledning. Tar du de lektionerna, så den och senare lektioner, flytta ner dem ett steg, tjoff, bra för mig att göra reservlektioner i slutet. Nu ska vi se var någonstans är det tomt. Här är det tomt nu. Den lektionen vill jag ställa in. Inställd. Tar jag den och raderar valda kalenderhändelser, tjoff. Kommer ni se att ID:t här försvinner. Den försvinner samtidigt som skriptet plockar bort, vad har vi nu då, 28 juni. Här plockades lektionen bort, den var där nyss, nu är den borta. Och i elevernas kalender så syns det här direkt liksom, i telefoner eller datorer eller vad man nu har. Kan göra utskrifter också av det om du vill det. Så, det är väl typ det. Vi kanske kollar på någonting mera.